fucking sova och vakna upp Power supply, det är så här batteri, vet du. Det här har vi snackat om förut. Vad heter det, Sebbe? Vi har snackat om det här förut. Vad är power supply? Det är så här batteri. Men du, vem lämna? Nej men Simon, jag sa att du inte skulle jävlas med.